I slutet av november släpptes så till slut den första av de två stora nya spelkonsolerna i Sverige. PlayStation 4 ser ut ungefär som en liten DVD-spelare eller en liten digitalbox för TVn. Spelkontrollen är nydesignad och har en hel del intressanta nya features. Bland annat så har den USB-port in även på en trådlös kontroll, vilket gör att man kan plugga in den för laddning eller för direkt koppling till PlayStation om batteriet skulle ta slut. Kontrollen har också en ny intressant pekplatta fram till. Användningssnittet är rent och tydligt och presenterar spelen snyggt tycker vi. En senare uppdatering av det har faktiskt gjort det lite segare än vid lansering, men vi hoppas att det är någonting som Sony kan fixa till snart igen. Men det intressanta är ju till spelen och hur bra de är. Här sitter en helt ny processor, en 8-kärnig Jaguar från AMD. Den presterar riktigt bra tycker vi. Den är inte riktigt lika snabb som en extremt bra PC. Men med tanke på priset, man får betala ungefär 4500 för en PlayStation 4, så är det väldigt mycket prestanda för pengarna. Och framtida riktigt bra optimerade spel tror vi kommer kunna köra både 1080p och 60 bilder per sekund.